Adam Ståhl, 1-1 mot Kalmar. Hur skulle du summera matchen? 1-1 mot Kalmar. Jag tycker det är två lag som vill spela fotboll. Det är fin fotboll. Bollen går på marken, det går snabbt. Men sen det blir 1-1, så vi är inte nöjda med matchen. Vi vill ha 3 poäng här, men det blir 1 poäng. Det är en rolig match att spela, för det är inte Halmstad vi möter, utan båda lagen vill ha bollen på marken och spela fin fotboll. Men så, vi fick inte 3 poäng, så man kan inte vara nöjd heller. Det blev inte 90 minuter för dig, men det var nästan 90. Hur känns det i kroppen nu? Det känns bra. Jag är på väg nu. Jag har tränat i några veckor och fått minuter både mot Halmstad. Sen hade vi Västerås tidigare i veckan och nu fick jag ett tidigt inhopp. Så det känns bra. Jag är en maskin. Vi har ju en omröstning i vår app där man får utse matchens lirare. Mm. Och dagens vinnare blev faktiskt du. Hur känns det? Jättekul. Det betyder att jag gjorde någonting bra idag. Tråkigt bara att jag inte kunde ge en assist eller någonting. Så det kunde spegla att man blev matchens lirare lite bättre. Men jättekul. Så tack till alla som röstade på mig. Tack.